välkomna till Vet du det här? Jag ska ställa fem frågor till experten Mattias och experten Elias. Nu kanske de kommer fram. Japp. Okej, ni kan presentera. Ja, hej, jag heter Elias och jag är expert om vikingatiden. Och det är roligt att jobba med vikingatiden. Mattias? Hej, jag heter Mattias. Jag är arkeolog och jag försöker hitta så många fornfynd som jag kan. Och jag tycker att det är spännande att jobba med vikingatiden. Elias, då går vi till frågorna. Ja. Okej, var Leif Eriksson den första viking som gick i land i Nordamerika? Absolut. Men när han kommit dit kallade han för Finland. Såklart. Skrämde vikingarna med ett drake? Ja, alltid. Mm. Trodde de på Jesus? Nej. Mattias? Ja. Hade vikingarna egna bokstäver? Ja, det hade de. Det kallades för runor. Var det vanligt att bli 45 år gammal? Ja, det var det. Nej, inte det var det. Inte. Slogs barnen på vikingatiden? Det gjorde de ibland. Var det ofta att barn dog av slagsmål på vikingatiden? Det var det inte. Var glas dyrt? Glas var dyrt för dem. Det var som att komma hem med en diamant i händerna. Och nu är det inte dyrt. Okej, det var alla frågor. Ja. Nu ska jag hitta någon rubrik. Tack så mycket! Hej då! Ska se. Och där! Hej! Ja, hej! Vad heter du? Kalle. Kalle? Ja. Kalle P. Okej. Ja. Ställer jag frågor till dig? Ja. Tre frågor. Jajamän. Ja. Ja. Kallade... sönder de trälar och köpte de trälar? Ja, det gjorde de. Ja. Vad var deras favoritdricka? Mjöd. Rätt! Ja. Sista frågan. Ja. Upptäckte vikingarna Island när de hade kommit dit? Nej, var det de som upptäckte Island? Jag tror inte det. Fel svar! Nej! Så, det var alla frågor här då. Ja, tack så mycket. Nu kommer Elias fram. Och hörru, vad ska du berätta? Jag vill berätta om att på vikingatiden åt de fisk, hästkött, frö, korn och vete. Och det andra grejen är de hade grovt tyger och starka färger. Ja,